Att börja bygga upp en kurs, det är både härligt och förfärligt. Du vill såklart det bästa för alla dina studenter. Du vill bygga en kursmiljö som är tydlig och strukturerad. En kursmiljö där studenterna vet vad de förväntas göra, lätt hittar det material de behöver och själva kan ta ansvar för sina studier. Det är lätt för mig att sitta här och säga. Men hur gör man då? Vår rekommendation är att du alltid börjar bygga i moduler, oavsett om du har tänkt att modulerna ska vara kursens startsida eller ej. När du bygger i moduler kan du försäkra dig om att kursmaterialet är väl strukturerat och hänger samman logiskt. Tänk på att allting i kursen behöver vara tydligt namngivet. Det gäller såväl modulerna som allting du lägger i modulerna, ja till och med filnamnen på filerna du laddar upp. Jag kan känna mig som en papegoja som tjatar så mycket om namngivning och rubriker. Men det är så viktigt för tillgängligheten. Rubrikerna visas på flera olika ställen i Canvas, inte enbart i modulerna, och det underlättar enormt för studenterna om de är tydliga. För den som har behov av navigerings eller uppläsningshjälpmedel är det ännu viktigare eftersom rubriken för en sida eller uppgift visas som namn för fliken och kan användas av hjälpmedlet. Det finns flera olika sätt att bygga strukturen på. Först bör du ha en modul med generell kursinformation. Här behöver det till exempel finnas kontaktuppgifter till lärare tillsammans med information om hur kommunikationen är tänkt att ske och vilka lärare som ansvarar för vad i kursen. Någon form av studieguide eller övergripande tidsplanering för kursen är också ett bra stöd. Hur du sedan strukturerar själva innehållet. Det beror mycket på kursens karaktär i övrigt. Det finns olika sätt att bygga upp kursstrukturen. En del baserar det helt och hållet på kursens delprov och lägger in allt material som behövs för respektive delprov i anslutning till den uppgiften där delprovet ska lämnas in. Andra strukturerar efter typ av material, föreläsningar i en modul, artiklar i en annan och inlämningsuppgifter i en tredje. Och ytterligare ett sätt är att strukturera kronologiskt så att modulerna ger en tidsplan för kursen. Det absolut viktigaste är att ni som arbetar i kursen är överens om hur ni ska göra så att kursens struktur blir konsekvent och logisk. Ett bra tips när du jobbar med moduler är den lilla knappen Dölj alla. Den fäller ihop alla modulerna på ett klick så du kan se om helheten är logisk och sen kan du öppna en i taget för att granska rubriker och sammanhang inom just den modulen. Eller kan du använda Förstora alla för att se allt på en gång. Canvas kursmeny går att redigera, men i en vanlig kurs är det ganska sällan motiverat att göra det. Jag kan tycka att det är mycket bättre att se till så att det studenterna kommer åt innehåller material som är välstrukturerat och väl namngivet. Canvas kommer själv att dölja delar som är tomma och en del annat döljs för att studenterna inte har tillgång till det. Testa att växla till studentens vy så ser du vad som finns i kursmenyn för studenter och studentens vy. Ja, nu blir det papegojvarning igen. Studentens vy och andra sätt att se vad dina studenter ser är A och O när du tillgänglighetsanpassar din kurs. Var medveten om vad dina studenter ser och ha ett studentperspektiv genom hela kursbygget.